Jag ska se, ja, det är min happiness sjunker även med det här arbetet. Det är surt. Här har vi punching bagen. Jag funderar på, vi ska ju... Där, jag tittade mer på maten där då, så att vi fyller energin. Vi går, käkar innan vi drar och jobbar igen. Dubbla pass. Come on! Jävla tjockis. Vilka ämnen ska vi se? 1,5, 1,20. Oj. Jag tror en massa pengar på att åka fram och tillbaka så här. Jag gillar inte sånt. Nu ska vi. Vi har ju två promotion att göra innan här. Vi drar vidare. Men jag tänker det, min happiness, när den kommer ner mot rött, då får vi fokus på Big League då. Det är så jag tänker liksom att... Så länge min happiness är ovanför rött, då kör vi bara för att försöka få promotions här. Med tanke på att den droppar ganska fort, så det, vi får snart ge oss vidare här. Allting som finns att göra, då är frågan... Ska vi kolla här, study at the police, det är också ett form av jobb där. Två promotions. Law McOffice. Ska vi... jag skulle vilja... happiness är det svåraste här. Happy pills. Jag trodde inte att den skulle sjunka så hårt. Här sjunker inte... Jo, happiness sjunker också. Ja, skit. Okej. Okay. Chapter. Vi vill köra upp en bara en... Där. Det var 5 kapitel. First chapter. Now you know when in GPG helps you work. Keep track of who's good and make life easier. The system that inspects our city successful. Got the good work. Just det. Nu kan vi se här. Eftersom vi inte kör något defense, det verkar funka bra. Det var den där. Den där är hit seldom but hard. Jag gillar inte den. Drop your guard and crow the enemy. Slightly increases damage received upon... Kör jag även just nu... Mycket Arkido. And strike with all your might. Outplay your opponent relying on your stamina. Då behöver vi ha det höger också.
Vi har ju ganska mycket stats. Jag vet inte, det känns som att vi kommer låsa upp någonting mer här sen. Eftersom vi har tre till sådana där. Okej, då kör vi pumpa gymmet här då. Får man lite extra happiness när man passerar midnatt eller? Så länge den ger grönt så... Nej, den sjönk. Happiness sjönk vid midnatt. Det var ju surt. Okej, då måste vi göra någonting för att få happiness. Och det enda jag vet är att jag slåss. Eller? Okej, join a professional league. That's my next big step. Vi lämnar de här smutsiga lokalen bakom oss. A potato. Åh, kolla vilka prisskåp han har. Har vi några mer roliga referenser här någonstans, eller? Boardroom eller? Nej, här kändes det mer som ett klassiskt alltså office. Pumpkin is better than potato. But a watermelon isn't even a vegetable. Mm-hmm. You're not here as my vegetable metaphor consultant, okay? Yeah, I do. It's simple. You enter the professional league in second division. If you reach the top of that, you get into first division. And the top of your first division will earn you 9,000 GPP and invitation to Upper City. It's like Silver League, but with divisions. One difference, the fights aren't free. Come on! You have to pay. If someone with less GPP challenges you, they have to pay you. So you can either earn money or spend it to raise your GPP. Det är så här det var professionell. Man får liksom betala sig framåt alltså. Hey buddy, forget about me already. Well, I was thinking about you all the time. Every minute, you know that, right? Here's the professional league. Right now you're in second division. Let's check it out. Oh shit, vad points han hade där uppe. You're a sucker. Unusual feeling for you, isn't it? I bet this guy will agree your challenge. Let's try it. Okay. Okay, $9. Det var inte så fasligt dyrt. That was quick. It says here when you fight will be professional league fights are usually held between 18 and 23:30. Don't be late or you get a technical feat plus a lot of shame and you lose your money for nothing. Receive challenges from other fighters, but don't worry, no one is interested in challenging you right now! Okej, okay, jag gillar statsen här ändå. Att jag är ju en jämnare fighter, så det känns som att jag borde kunna greja den här fighten ändå. Jax! Half Naked Brad. –11-16, okej. Okay. Det känns som att det är... Vi har några fighter här ändå som vi kan klara av utan bekymmer. Okej, okay, då ska vi kolla. Win the second league. Oj, oj, oj. Det kommer hända mycket här. Ja, vad ska vi göra fram tills dess då? Vi jobbar lite för pengar, eller hur?
Ah, kolla just jag nu. Oh. Nark också. Alltså, vi skulle ju inte komma ner till rött, för då kan vi inte få maxstats längre. Se. Kan vi... Bara för att spendera tid. Vi ska inte jobba här. Vi ska se om vi kan köpa Happy Drink. Så. Man får ju välja snopp när man skapar sig. Ja, det fick man väl göra i typ Elden Ring också. Du hoppade över snoppen. Var den så stor alltså? Kan vi föta till typ 14, 13 här? 14, 13, 14. Kom igen nu. Pumpa, pumpa! Sista också, sista också! Nej, han är inte. Det är inte därför du spelar. Du spelar inte på grund av hur stor penis karaktären har alltså. Max. Okej, okay. Nu ska vi se. Försöker få tiden att gå, va? Porran är till spelet. Ja, just det, jag läste någonting. Jag såg någon notis i mitt nyhetsflöde där. Bara att... Det är väldigt... Man kan ha väldigt mycket porr i det här spelet. Nu ska vi se det här positiva i det här. I will not pay. I Madrid så kan man ju shapeshifta till en björn och sen porra sig med andra. Bestiality! Jag kan väl säga så här att jag aldrig heller riktigt förstått grejen med homobestialitet till och med. Grejen med erotik i tv-spel på det sättet liksom. Uncle Barry's office. 50 minuter, en timme, nej 50 minuter. Där. Wow, jävla tjockis. Drop your weapons. These blocks are under arrest. Under arrest. This is your final warning. Jag tittar på typ Bad Boys eller något sånt där skit. I am the law. Say hello to my little friend! Or Scarface, undrar om det var Dread. That's Dread. Dead or alive, you're coming with me. What the heck is going on there? Det är sådär man blir om man tittar för mycket på fel. Man ser, man blir en halvtjockis ensam karaktär med en bioduk på vägen liksom. Jag säger inte att det är något fel med det. Hasta la vista, baby. Okej, nu fightas vi då.
Och jag tänker köra full offense här också bara. Så fight! Kör full offense nu igen då. För oftast tycker jag såna här kärleksgrejer i spel. Det fyller liksom inte så stor... I de spel så har det liksom inte varit direkt att det är någon betydelsefull grej. Utan det finns mer för att man vill chocka eller tänja på gränser och sånt där liksom. Jaha, det var bara... ...13-12-9, det känns också som en fight. Jag misstänker att jag förr eller senare blir tvungen att ligga med någon. Det brukar kunna vara så, det var väl lite påtvingat även i typ Mass Effect, tror jag. Alltså, jag tycker det är så här, som de gör det till exempel i Grand Theft Auto 4. Där man går på date med någon, Michelle eller vad fan det är. Jag vet inte om hon heter så. Och då var, vill du följa med upp på rummet sen? Ja, visst gör man det. Och sen lite ljud sådär. Och sen är det Happy Days. Man behöver inte, liksom, behöver inte vara någon mer. Det behöver liksom inte vara något visuellt pall på det. I'm not type of guy. Okej, vi blir mycket gladare nu. Elf lika med lång och fräsch. Vänta. Jag är en forest gnome. Gnomes är ju så här stora är de. Precis så här stora liksom. Kort och ful, ja. Jag är tydligt bara kamrat men har bra kamrat med en half-elf-kvinna nu. Men det är ju lite ungefär som The Hobbit då. Där en hobbit, en av de där dvärgarna som följer med hobbit, har ju en liten fling med en dvärg. Med halvflint och korsfäng. King Diamond alltså. Det är gråare. King Diamond. Okej, nu ska jag tänkte jag skulle dra och jobba här. Klockan 8 öppnar de va? Risen och spoon. Okej. Okay. And they caught them and killed him. It's very cruel. There was a lot of blood. The moral is, the hair was fat! But you can change. Price of course. You begin to grasp the true essence of things. To shift from the language, the poetry, or the profane, the unlike poor here, God rest his soul and tail, you can redistribute your stats. No way. Aldrig helvete. Vänta, vad är det här för något? Heisenberg! Breaking Bad. I have to shop on illegal stuff. Ett val är yellow. I want to get to know you more, Shadowheart. Det är elf. 19. Vi behöver ha en... Vi ska ju försöka köra den här promotion uppåt då. Start work. Dining in, det ska vi göra efter arbetets pass slut. Hey, it's me again.
You received your first league challenge, buddy. Oh. Now you feel respected, right? Okay, let's check who was brave enough to mess with you. His KPP is lower than yours, so if you agree, he'll pay you. $186! You can take up the challenge when you have enough money or... But remember, there's only one respected way to decline a challenge, to be busy with another fight. If you don't accept the challenge, you're not fighting someone else instead, you lose respect and GP. Okay. $186 så tar jag ju fighten, alla dagar i veckan. Det är liksom... 3 money, liksom. Ja, vi fiskar, håller på med den där, Better Bending, sista. Innan vi ska hoppa över till Slime Punchet sen. Sen har vi fokus på de här innan vi kommer in i nästa. Så att vi försöker ta det så manjana som möjligt här. Jag vill faktiskt... göra alla quests i det här spelet. Missions, jag vill grinda så mycket bara går. Eftersom musiken är så jävla bra. Vänta! Achieve any stats, jag fick en achievement där. Kan man titta på film för få upp happiness egentligen, eller? Vad fan har jag inte gjort det förut då? Okej. Okay. Det är 10 plus, där är bara 5. Tjena limpan! Hur är det med limpan då? Classic man. Så nu är vi mycket happiness. Nu skulle vi kunna jobba mer. Är du tillbaka i Portugal nu? The land of the free and home of the brave. 38 grader. vi har väl fått... det blixtrar, det dundrar, det skakar. Det är Thor och Oden som rider på våra himlar. Och det regnar. Det vill säga. Att jag inte tänkte på att vi fick happiness av att titta på film. Det är typ... Var det här röd varning här att det ska typ... Var det stod det typ i Jönköping skulle komma på typ... På 2-3 dagar skulle komma typ massor med regn. Typ 100 milliliter eller något sånt där. Tycker bara att de är lite kinkade, det är så jag tänker. Då ska du ta några timmar. Ja, 38 grader är inte jag intresserad av i alla fall. Det är lite välmäktigt även för mig. Jag gillar inte sånt. 38. Jag gillar inte värme överlag. Jag är lite mer... Jag är så här 20 graders människa liksom. Vi bara kör där så är det lite still just nu. Vi har 4 timmar att döda här. Allt är jättebra med mig. Det är bra. Det är Punch Club 2. Jag spelade ettan.
Gillar det starkt. Det här är ju då, det är ett fantastiskt spel. Det är lite grindigt. Om vi bara tar det lite snabbt som du inte varit inne och sagt någonting här. Storyn är att jag ska hitta min far och jag måste ha Tappy City och då måste jag få GPPS för att kunna komma dit. Och på vägen dit så måste jag göra då massa questuppdrag eller något sånt där. Men i grund och botten så är det att du är och ska slåss i en fightingliga för att komma upp och få mer GPP, högre rank för att sen till slut komma och kanske hitta min far eller whatever. Och på vägen så måste jag grinda upp mina stats. Det är ju då styrka, det är smidighet och det är uthållighet. Och då behöver jag ju även ha råd med pengar för att ha råd med mat. Och jag behöver se till att jag mår bra och har uthållighet. Så det är lite grindfest hela det här spelet. Men musiken i det här spelet är riktigt bra. Så att det är så lite avkopplande spel. Man behöver inte vara så superaktiv. Liksom. Som nu då. Nu håller jag på att jobba här. Och då, jag kan inte göra någonting för att det här ska gå bättre om man säger så. Utan jag kan bara låta tiden gå. Liksom. Low rage. Musiken är riktigt bra. Ja, nu pratar ni. Nu pratar ni om Baldur's Gate 3 igen. Ja, vi ska titta på den. Tony. Vi måste få upp vår happiness här. Sen är det jättemycket referenser till det mesta. Det har varit Breaking Bad, det har varit Matrix, det har varit Scarface, typ Turtles, you name it. Så det, alla referenser som går att få oss finns det liksom. Svampmänniska. Du kan vara en svampmänniska i geten. Okej, vi drar för att fixa full hälsa här. Korrekt, korrekt. Alltså det är det. Vi är, du ser ju, de tränar. Men man kan ju säga, här har vi då liga. Jag har precis gått igenom, kan vi se om vi kan. Silver League. Och jag är nu på den tvåstjärniga. Där jag är rankad 11 och det. Så att, men det är roligt, det är charmigt, det är mycket referenser. Det är typ polisstationen sitter ju Simon någonting från Demolition Man. Ja, alltså det finns så mycket referenser till allting där. Lite 5 minuter. Vi behöver ju få lite mer tid. Vi drar dit så kör vi den efter fighten. Då ser vi hans stats här då. Och förra gången så gick det bra när jag bara körde Gun Ho här. Och vi körde med. Så nu behöver inte jag göra så mycket. Jag väljer min strategi i början där med hur jag ska slåss liksom. Jag går ut så hårt. Sen kör vi sådär. Två slag bara. En till, nej. Va? Fick jag $186 för dig? Det fick jag. Och 31 i reputation. Baddish.
Och här ska vi ju reparera Mix Office. Jag misstänker att det är en referens till Rocky. You mentioned some kind of a league. Yeah, Silver has one. One in the team. They're also a professional one on TV. They fight on top of a skyscraper. Anything under the table? On the quiet side? Illegal. Silver gym nonsense. Neuro training system, VR training, massages. Neuro training. Han har varit död jättelänge, den här hologrammet där. Training literally means sweating it out with dangerous heavy stuff. I have some of my dad's old equipment. Scratch that, let's buy something new. Aha. But I'm sure we could find some decent stuff at the junkyard. Some people forgot good equipment and go to Dream Gym instead. What a feat future. Då måste vi väl utmana uppåt nu, eller? Kostar 100 spänn att utmana uppåt. 40. Jag kommer ju vinna den, så det är inga problem. Jag tror inte jag sett den. Warrior. Jag vet precis, det är en boxningsfilm, va? Eller? Det är jag, all know it all. Gå! Nu har vi snart jobbat upp så att vi kan få möjlig promotion här. Var den bra?